Fria fräscha. Fräscha. Fan, du har gett mig skit hela jävla dagen. Fan, det är inte mitt fel. Dengse. Och du är? Marcus Haglund. Alltså, professorn har hittat hit. Har du tid? Absolut. Tack, tjena. Slå ner. Berätta om Liam. Ja, vi trodde att vi hade framtiden framför oss. Och precis när hon blev mördad så hade vi bestämt oss för att köpa en gård i Dalarna. Så Maria fick växa upp på landet. Fint. Ja. Du vet, ungar ska inte växa upp i stan. De ska ha frisk luft och djur. Jag har läst domen. Jag har läst dina brev till Lians dotter. Och faktum är att jag är inte ett jävla skit övertygad om att du är oskyldig. Men här har du din chans. Övertyga mig. Lian var redan död när jag kom hem. Mm. Den som gjorde det hade redan stuckit därifrån. Alltså. När snuten kom så tog den ju för givet att det var jag som hade gjort det. Hon pucklade på mig. Så jag tuppade av. Och sen så vaknade jag till liv. Kvicknade till lite grann och släppade ut mig i bilen. Och sen dess har jag suttit här. Mm. Jag vill att du ska... Jag kan skriva på den där. Så... Det där ger mig legal handlingskapacitet att vederlägga det bevis som kan komma att anbringas mot dig under en eventuell resningsprocess. Ja. Ja. Tack.